Tiden som vi är inne i nu i kyrkåret kallas ibland för vardagstiden. Vi har de stora högtiderna bakom oss. Jesus har lämnat lärjungarna, Anden har kommit i hans ställe och så lever vi livet som troende, som kristna. Hur ser det ut? Mycket av det handlar de här texterna under sommaren. Och idag är... Temat 'efterföljelse', alltså att följa Jesus Kristus. Vad innebär det egentligen? I evangelietexten från Lukas evangeliet, när tiden börjar gå mot sitt slut för Jesus så skickar han ut lärjungarna för att komma före honom mot Jerusalem dit de är på väg med ett budskap. Och de återvänder därför att deras budskap har inte blivit mottaget. De har inte kanske blivit förstådda eller respekterade. Någonting har där hänt som liksom satt käppar i hjulet. Och de reagerar, ja man får nog säga kraftfullt och intuitivt. Och de önskar att eld skulle komma ner från himlen och förgöra alla som nu inte förstår. Alltså inte särskilt sympatiskt. Och Jesus, när han hör detta, får rätta upp situationen tillrätta visa dem och säga det är inte så det här fungerar. Det är inte så det ser ut. Alltså, att följa Jesus, att få ett uppdrag att föra det vidare, det följs inte intuitivt, vad det verkar, för lärjungarna. De reagerade starkt. Och sen när de kom tillbaka till Jesus och beskrev vad de hade gjort och vad de hade varit med om så är det i detta dagens evangelium och många andra gånger så att Jesus behöver korrigera. Det är inte så det fungerar. Att vara en troende människa, att vara en kristen människa, att följa Jesus Kristus i sin vardag och i sitt liv. De säger också, lärjungarna där att de ska följa honom vart han än går. Starka ord. Intentionen är det inga fel på. Och då svarar inte bara Jesus med ett bejakande så bra utan han ger dem en bild, en liknelse, också det som så ofta för rävarna har lyor och fåglarna de har bon. Men med honom, med människosonen då är det så att han har ingenstans att vila sitt huvud. Vad är det som han säger till dem? Jo, när de betygar att de ska följa honom var som helst så vill han förmå dem att förstå att det är inte så enkelt, kanske, som de tänker sig. Det blir inte så ordnat. Det blir inte bara på ett givet sätt, som det är för rävarna eller för fåglarna. Där finns alltid en ordning. De har sina bon, de kan retirera dit. Men Jesus är annorlunda. Han kommer röra sig kors och tvärs, också där han inte är hemma och så är det att följa Jesus Kristus. Följ mig, säger Jesus till människor som de möter på vägen. Och deras respons på hans uppmaning det är att absolut, men låt mig först ta hand om allt det som känns viktigt för mig. Och Sen kommer en uppräkning av olika personliga göromål som verkligen är viktigt. Det är en begravning. Eller Det handlar om ett ägande som man måste hantera först. Alltså Helt legitima skäl till att först reda ut saker och ting och sen följa honom. Men också där, säger Jesus, det är inte så det fungerar. Alltså som om efterföljelsen var ett helt egen sak skilt ifrån livet. Att först kan jag göra ordning allt i livet som är viktigt. Först styra upp saker och ting. Och när allting är uppstyrt, ja, då kan jag följa Jesus. När efterföljelsen den sker i livet, i alla delar. Den rör sig överallt. Det går inte att skilja efterföljelsen från livet. Det är i livet vi följer Jesus. Och det vet vi ju med livet, att livet är inte förutsägbart. Att livet ibland är svårt att förstå. Att vi ibland undrar hur vi ska göra med saker och ting hur vi ska förhålla oss till saker och ting. Så är det att vara människa. Och det är i detta, i allt detta det är i vår osäkerhet, i våra frågor, i vår sorg och i vår glädje det är i allt detta som vi följer Jesus. Och därför kommer det heller inte bara finnas ETT SÄTT att följa Jesus. Det kommer finnas lika många sätt som det finns människor som det finns liv, som det finns omständigheter och därför går det inte att backa in efterföljelsen i en sammanhållen praxis. En ordning, som ett recept att följa. När det handlar ju ändå om en relation till EN person, till Jesus Kristus. Alltså, det är så dynamiskt, det är så levande, och det sker mitt i mitt liv. Så skriver också Paulus i brevet som vi läser den söndag, Första Korinthierbrevet att han lever fri och oberoende. Det är hans ord. Och så säger han allt har jag varit för alla för att åtminstone rädda några. Och allt detta har jag gjort för evangeliets skull. Det där är en utmanande hållning, att både följa Jesus och det innebar för Paulus att han var fri och oberoende. Och att det kunde te sig på så många olika sätt beroende på var han befann sig, i vilken relation han stod så hade han varit allt för alla och allt för evangeliet. Och det gjorde att för somliga var det svårt att förstå Paulus. För det satt liksom både ihop och inte ihop. Och så är det nog att följa Jesus. Visst utvecklas det ordningar, en praxis, saker vi kan hålla i som en hjälp att förstå vår efterföljelse. Men vi får inte blanda ihop de ordningarna, de praxiserna som utvecklas med att följa Jesus Kristus. Det finns en berättelse om eh, hemma i en familj som höll på med, med julstöket och så skulle julskinkan in i ugnen för att griljeras. Det kan ju tyckas märkligt så här, mitt i sommaren att tala om en julskinka, men bilden finns där ändå. Och innan skinkan skulle in i ugnen så skars bägge ändarna av av den här skinkan och sen in i ugnen. Och sen griljerades den, den togs ut, den sattes på bordet och sen när familjen var samlad så ställde någon fråga. hur kommer det sig att vi skär av ändarna på skinkan? Och den som hade gjort detta, det var Kanske den första julen som firades i det hemmet. hade inget svar. Visste inte riktigt. Mer än att svaret var så gjordes det alltid hemma hos mina föräldrar. Så när man gjorde lite efterforskningar och ringde hem till familjen som inte var där, så visste den familjen heller inte varför man skar av ändarna utan man fick gå ytterligare en generation bak med sin fråga. Och då visade det sig att den ugnen man då hade i familjen den var så smal så för att skinkan skulle rymmas i ugnen för att kunna grilleras så hade man kapat de två ändarna på skinkan. Och så hade man skapat en praxis, en ordning. Och den hade ärvts från generation till generation, tills någon funderar över varför gör vi så här. Och så kan det vara med våra ordningar, med våra praxis med vad vi tänker att det innebär att följa Jesus Kristus. Vi är alla formade av vår egen tradition, vår egen historia. Och då är det viktigt att nu och då ställa frågan varför gör vi så här. Att ifrågasätta våra ordningar och gå tillbaks till honom, Jesus Kristus och hans uppmaning, inbjudan till oss alla att följa honom. Och till det lägga Paulus hållning om att vara fri och oberoende. Allt för evangeliets skull. Så vad innebär det för mitt liv att följa Jesus om jag är fri, oberoende? Hur ser det då ut så att evangeliet förkunnas och förs vidare genom mitt liv? Gud välsigne dig.